Ja, men i sommar blir det nog mycket borgare. Kyckling. Men jag slänger in lite bubblor för karé där också. Hamburgare. En god fläskkarré. Grilla helst flankstek eller kycklingfilé. En köttlåda med lite mix av nötkött. Jag har fått lite dille på att mala egen färs och göra egen hamburgare. Jag tror jag är bäst på det, korv med bröd. Nej, men jag tror det blir burgare på den faktiskt. Smashburgare helst.